Wow! Hej era små onda jävlar! Trodde ni verkligen att ni skulle få en Refused-spelning utan att vi också spelade här i Umeå? Va? Det är vi som är Abhinanda från Molinheim, Umeå! Vilka fan är ni? Kom hit så att jag ser er. Det här är exakt som 1994. Abhinanda, Refused, åker runt alla jävla ungdomsgårdar i Umeå. Förutom att nu ligger det ölflaskor överallt. Vad fan? Vi har inte stått på en scen tillsammans sedan 95. Så fan, nu bara... Säg så här då. Mattias är det första gången jag ser nu sen vi var i Japan 2010. Men sånt som hände. Vad ska vi köra för något? Hjälp till då för fan, för jag kan inte några text. Åh herregud. Vad heter... Jag vill köra någon snabb jävel för att ni håller på att slöa ihop här och somna. Vad heter det? Det ska vara allvarligt. Alltså ni som känner mig vet att jag är en jävla clown. För det mesta. Och en ganska tråkig clown. För jag börjar med ganska dåliga skämt och sen försöker dra ut dem så att de blir ännu tråkigare. Men om det inte vore för Umeå Hardcore och för allt den där jävla skiten jag hittade på 90-talet, så hade jag varit en jävligt mycket dummare clown än vad jag är nu. Den här skiten har betytt så jävla mycket för mig, för mitt liv och för alla runt omkring mig. Att jag vill bara säga, nu kör vi fålen, era jävlar. För kvällen. Och då vill vi ta hjälp av en eminent gäst från bandet från andra sidan bron. En stor applåd för Dead Fucking Exit! Den här går ut till alla oss! Yeah, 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 yeah. kommer så bli kul också. Vad är det där för? Kan du knyta skorna? Nej men, nu kör vi! Okej. Okay. Så vi hade ett band... nu är vi dängade. Det är hela historien. Vi kör. Det kommer igen! Nu kör vi igen! Kom igen! Vi har gjort 80 spelningar över hela jordklotet och på vartenda gig så har Dennis haft mikrofonen. De få av er här ute som känner mig måste begripa hur sinnessjukt frustrerad jag är. Alltså, 3 av mina absoluta favoritpersoner på jordklotet på scenen. Vi ska spela en låt. Och den går ut. Det här är då bra. Kristoffer föreslog precis att som Kanye och Jay-Z att vi bara ska köra den här låten 9 gånger. Robin, du är femma. Ja, men okej. Den här går ut till Luntan och Tog Thomas. Som vanligt. This is revenge! Yeah! This is revenge! For the blood you shed! God send us back! They don't have to let us! This time, all the villainy! Not just human dignity! Like the blood! Finish one! Get your money. You want the one. Too late for politics. Too late for politics. Politics. This is revenge! Vi tar det från början igen. Det snabba partiet är dubbelt så långt. Ja. You just went back! Yeah! You just went back! For the blood you shed! That's the fire! Walk away! Do not apologize! Do not apologize! For the blood you shed! You live the fight, fucking dead, walk away! You just remain my friend, damn you gonna pay! I am not sympathetic, just over to the Lord! You live the fire, now you're gonna burn! Vänta. Plocka ner era jävla mobilkameror. Det här får absolut inte hamna på YouTube. Den här finns på skiva. Nej. Ja, jag måste erkänna, jag har ingen aning vad som händer. Inte Back in Black. Inga låtar där rappar, säger jag. Vänta nu, jag ska försöka samla mig på det här. Nej, det var hopplöst, det gick inte alls. Okej, Magnus, Jon, är du med? Nu kör jag den här låten, den klar. Now it's just a different path. Now we'll never fucking be like you. This is my world and my word and mine. This is my word and my word and mine. Nu kör vi en annan låt som jag med katinbåt. Sista låten är första låten. Alltså ni fattar inte. Vänta. Kristoffer Steen, Jon Brännström, Magnus Blasoid, David Sandström. Fy fan vad fina ni är. Där, jag skojar inte. Pikar är 40. Imorgon kommer allt gå ut för. Det är helt okej. För att nu kör vi den sista låten. Och den heter Refused! I learn to dance to the stop. Find a girl, I see you pushing. It makes me strong. The business has a fucking girl. Do it wrong. Watch it all fade away. Guess I'm happy, gone this way. I couldn't struggle many years. Now I'm back. Vi kör en låt till, den här låten heter Sökobben! Tack så mycket. Nej, men den kan vi inte. Vi kan inte den här låten.